Hej och välkomna till Sundhult. Idag så är det dags att flytta vidare kvigorna från den här åken där de har gått på vintern och låta dem flyttas ut i hagarna istället. Här har kvigorna nu gått senare delen av vintern. Inte närmast vägen här, för jag har haft en liten provyta här. För att se skillnaden som blir när kvigorna går och om vallen bara får vara helt i fred på vintern. Så vi har stängslat undan en bit utav mösaker där vi ju tar hö varje år. Och på andra sidan stängslet här så har vi fodrat med hö. Sen när höet tog slut så gick vi över på ensilage. Det blir lite mera kvar när det är ensilage. Då rullar vi ut en hel bal och då blir det lätt att de tycker att det är på slutet inte. De har gått och trampat i det och så. Och då blir det inte lika mycket uppätet. Höet ger vi ju dag för dag och då äter de upp allting. Här kan vi se hur insekterna jobbar. De tar och lägger sina ägg säkert här i komockan. Det är det här som är så viktigt för mångfalden. Sådana här insekter, det blir det inte av konstgödsel. Och för helheten i naturen. Man kan aldrig riktigt veta vad det är som behövs för helheten. Och om du plockar bort en del och hur du påverkar resten. Här har vi de blivande mammorna i solskensfarmarna. Det här är Margaret Thatcher. Förra året så kallade vi ju djuren efter statschefer. Sen har vi våra tvååringar som ska få gå med tjuren nu i sommar. Och här så har vi Diana Troy och Uhura. Det här året som de föddes så var det Star Trek vi hade som tema. Uhura är så kelen. Här har vi Uhuras lilla syster, Finnbogadottir. Hon är jättenyfiken. Men Uhura tycker att det är hennes människor. Här kan man se att den här balen var nog en av dem som var väldigt, väldigt blöta. Och de gillade inte dem. Så här är det ganska mycket kvar. Det jag funderar på nu det är om vi ska ta och köra ut hönsen på den här biten nu. Så blir det lite extra boost med gödsel. Så vi börjar nog att ta hönsen här där gräset har fått vara i fred och växa lite. Och så flyttar vi i follor över här. Och sen när vi kommit hit så har det här hunnit växa lite grann. Och så har det hunnit bli larver i komockorna som hönsen vill äta. Och sen så kan hönsen sprätta runt den här ensilagen som är kvar. Och så får vi förhoppningsvis riktigt bra vall här sen. Så vi kan ta hö som de kan bli fodrade med i vinter igen. Så får vi ett kretslopp av näringen. Det jag ska se nu är om vi kan släppa in dem på en bit som vi kallar för nedre biten. Och börja med den egentliga betesrotationen. Och då ska vi ju göra en betesplanering som sträcker sig över hela sommaren. Och se till så att det blir ordentlig återhämtning på alla bitar. Och så är det ju väldigt viktigt att de inte går för länge på en bit så att de stressar gräset. Man vill ju då inte att de ska gå i en hage så länge så att gräset hinner börja växa igen. Då tycker djuren att det är så gott. Så då går de tillbaka och äter det istället för att beta klart annat gräs. Och då blir det
Då blir gräset bara stressat och stressat och stressat och så blir det inga rejäla rötter. Och blir det inga rejäla rötter så kommer det inte heller att få extra skjuts ovan jord. Och det blir ju mycket mer torkkänsligt också. Och det kommer inte binda ner kol i marken heller. Så en väldigt viktig del i det som kallas regenerativt lantbruk, det är ju då att ha en betesplanering som då ser till att man har tillräckligt små follor. Att de bara går där i ett par dagar innan de flyttas till nästa folla. Och sen att de inte kommer tillbaka till den follan förrän det har vuxit till sig ordentligt. Och det handlar ju ofta om över en månad då. Så den 35-50 dagar beroende på när på året. Det växer snabbare i början på året och sen stannar det av lite när det blir väldigt varmt under, och här är det ju oftast juli, augusti, och så sätter det fart igen på tidig höst och sen saktar det ner på hösten. Eller det sätter fart på sensommaren kan man väl säga. Här har vi nu nedre biten. Och här har vi då har ett stängsel som går över så det inte går för mycket. Ska jag bara se till att sträcka upp det stängslet. Här har vi en konstruktion så att vi matar den med el från på andra sidan. Och här så blir den isolerad. I den här änden så sätter vi fast, eller så matar vi stängslet med vanliga batterikablar. Då är allt inkopplat där. Och sen har vi en avdelning här då, tvärs över. Och här har vi sett till så att det finns lite träd kvar på denna sidan, och så har de även skydd av storskogen på i kanten av hagen. Vi vill ju att det alltid ska finnas lite träd på varje bit som de är. De alltid ska ha skydd för solen. Så nu ska jag bara se till så att de har vatten. Och så ska vi se till så att elen är inkopplad på yttre stängslet här då. Vi kan ju stänga av lite på olika ställen. Över vintern så är det ju ganska lätt hänt att det trillar ner lite träd och älgar och rådjur springer över stängslen. Och då kan vi koppla bort de stängslen som djuren inte behöver just då. Här ser vi ju att det har hänt något. Här är det lite dåligt sträckt. Det är nog den här som har gått sönder här inne. Ta och byta det handtaget. Det var ju så här att det här nya handtaget, det hade ju inte en öppning här. Så det var inte så lätt att bara trä på den gamla tråden. Utan jag tänker att jag byter med det andra handtaget här. Ta väkten och så kan jag trä på den andra tråden som har en fast ögla där. Jag har ju gått över från att ha sånt här elrep. Har vi gått över till att köra med vanlig ståltråd. Elrepet har fördelen att det syns bättre. De vilda djuren ser det. Men det går sönder
så fruktansvärt lätt. Och plasten som repet är gjort av, det tål inte så många år i solen. Även om det ska vara UV-beständigt så är det inte särskilt beständigt. Och då blir det en massa mikroplast som sprids i naturen. Ett annat problem är att det är väldigt tunna trådar som är i elrepet. Och åskan slår sönder de där trådarna väldigt lätt. Det ser man här, det rostar. Det är väldigt stor skillnad på olika handtag och så. Kvaliteten på det är väldigt olika. Så blir det lätt ett galvaniskt element när det är olika sorters, när det är olika material på trådarna. Men nu har jag fått väck den här. Då har vi den här ståltråden här. Kan vi bara trä på den här. Så. Då var det återställt. Så ska vi bara fixa den över också då. Nu ska vi se till här nu så att vi har på elen. På denna hagen också. Där ser man att det är något problem. Sedan pilen där betyder att vi har något problem med stängslet där åt det hållet. Vi har vattenslangar som går utifrån vårat brunnsvatten hemma. Så har vi dem ut i hagarna. Och sen kan vi koppla på den här blåa temporära så att vi kan få vatten i de olika follorna. Vi ser. Jag tror att de här är rätt sugna på att få komma in här. Även om det inte är så mycket gräs så kan vi flytta dem ganska snabbt här nu och bara ha dem någon dag i varje folla. Vi tänkte oss här att om vi släpper korna ganska tidigt här så kan de förhoppningsvis trampa till både veketågen och tuvtåten lite. Så att den hämmas och så flyttar vi dem snabbt förbi. Så att inte gräset tar skada av att de betar hårt nu på våren. Vi har flyttat runt kvigorna här i några dagar mellan follorna. Så de har passerat nedre biten, smalleken, rådjursbiten. Och nu går de här på Köklesbacken. Köklesbacken står alltså, det är alltså den, det ledet som man öppnade när man skulle åka till kyrkan. Då är det en liten backe här som... Och nu har man ju grävt ur lite för vägen. Men här var det alltså en grind
ett led som man öppnade. Det här dialektalt så heter det ju då inte kyrka, utan det heter körka. Det var en skollärare, när de skulle lära dem att stava. Så sa han att ö stavas med ö i alla ord, utom i körka och böxor där det stavas med y. 2 dagar har de gått i varje hage. Och sen flyttar vi hästarna efter. Och det är bara 2 ponnier. Så de äter ju inte så mycket. Så då får de gå 2 dagar också. Och så flyttar vi dem efter varandra. Sen har vi så många follor så det kommer inte komma tillbaka några djur hit till den här follan förrän det har växt sig högt. Gräset. Betydligt högre än vad det är nu. Vem vet, kanske gå upp till magarna på dem. Fast nästa gång är det inte kvigorna som kommer gå här, utan då ska vi ha ett gäng med kor och kalvar här istället. Senare på sommaren, när gräset har kommit igång och växt ordentligt här, då passar det att det är en lite större flock som går här. Så kan vi fortfarande flytta med 1 eller 2 dagars mellanrum, trots att det är mer gräs. Imorgon så är det dags att flyttas till nästa folla. Det bästa är att flytta dem på eftermiddagen. För då är det högst bricksvärde i gräset. Det vill säga det är mest socker. Och då blir det att kommer in i follan. Då äter de liksom som mest. Och då kommer också gräset ha mest energi i sig. Och sen går efter dagen så går sockret ner i marken. Går ner i plantan och sen går det upp igen nästa dag. Så det, därför spelar det roll även när du slår för hö och ensilage. Så vill du ha ett hö med låg sockerhalt så ska du se till att slå gräset på förmiddagen istället för att vänta till eftermiddagen. Det kan man ju då till exempel styra om man vill ha hö till ponnier som inte ska ha så mycket sockerinnehåll. Eller om du vill slå till tjurar eller mjölkkor och du då vill ha högre energiinnehåll i gräset. Och nu är det ju alltså kväll här. Och jag tänkte jag skulle ta och gå hem och lämna dem här. De verkar rätt nöjda med livet tycker jag. Och så får vi väl se. Syns vi väl i nästa film. Och tills dess så säger jag och Finnbogadotter hej hej från Sundhult.